Tjena allihopa, nu sitter jag på en av mina flyttlådor. Och ja, den kan lossa sig snart, men det är allt möjligt här i, så det spelar ju faktiskt ingen roll. Jo, jag tänkte prata lite om folk som gör videoinlägg som är riktigt ruskigt fula, tjocka, ser det ut så, andas som grisar. Jag får panik, alltså det är inte ens kul att kolla på sånt, det är rätt tragiskt, det är hemskt. Om jag står och visar sina feta jävla grisfingrar. Bara, åh, jag målat rätt naglöcker, ja kolla, och så gör jag det här. Det är skitfult verkligen. Tack så mycket, nu fick jag det lätt upp i hjärtat. Jag ska in till stan, städa min lägenhet. På lördag ska vi kolla på en ny lägenhet, jag och plastfarsan. En 3,5 i stan. Och här kom en katt. Samma katt som vanligt. Två våningar i lägenhet. I lägenheten, så det blir en trappa då antagligen. Så vi får se, ja. Här är studsen förresten. Köttis, här bort. Ja, det var väl det som händer idag. Så nu ska jag ringa runt lite vänner så de ska hjälpa mig att packa. Eller flytta. Åh! Så det var det så bra allihopa. Så syns vi, hörs vi. Så gör vi, säg.